21,57 eller 21,58. Beräkna 3,5 promille av 48 000 så har vi 3,5 är andelen. 3,5 promille och hela är 48 000. Då har vi, det är 3,5 tusendelar eller 1, 2, 3, 0,0035. Så har vi delen, är lika med hela, enligt triangel här, hela som är 48 000 kronor är det, multiplicerar med 0,035. Får jag rätta med en miniräknare här då. Exit. Så 48 000. Multiplicerar med 0,0035. Så får vi 168 kronor. Vill ni använda något annat sätt att räkna, så gör ni på det här sättet. 100% motsvarar 48 000. 1% eller 100 promille. 1 promille är, om vi dividerar, 1000 promille till och med. 1000 promille är 48 000. Och sen om vi har 1 promille så dividerar båda. Dividera. Jag skulle skriva dera 1000 med 1000. Så har vi en promille där nu. Så 48 motsvarar fortfarande 48 000 kronor. Vi där har det med 1000 den där. Den här blir 48 kronor. Så vill ni ha 3,5 promille, då blir det 48 kronor multiplicerar med 3,5. Så jag hoppas att det här 168 kronor. Ett annat sätt att räkna är, vi har fortfarande 1000 promille motsvarar 48 000 kronor. Och vi har 3,5 promille motsvarar, det vet inte vi. Så skriver vi x. Så att vi har x är lika med, är dividerat med 48 000. Är lika med 3,5 dividerat med 1000. Så om vi multiplicerar båda led med 48 000. 48 000. Så har vi x är lika med den, blir 1, så har vi 3,5 multiplicerar med 48 kronor. Så får vi 168 kronor. Titta på B. Så har vi beräknat 4 ppm av 500 000. Det här är B. Så har vi andelen. Här 4 ppm. PM är 4 miljoner. Miljondelar, inte miljoner. 4, 5, 6. 4 miljondelar. Och då flyttar vi kommatecken till vänster. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. En gång till. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, det var räcka. Där. Där. Så har vi 0, hur många dollar det är? 1, 2, 3, 4, 5. Och det blir för mycket. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okej. Där är vi. Det var fint. Det var 5 nollor. 4, 5. Så hela vet vi redan, det är 500 000.
500 000. Då har vi delen är lika med 500 000 liter multiplicerar med 0,00000. 1, 2, 3. En till. Liter är där också. Vad får vi då? Så har vi 500 000 multiplicerar med 0,00000. En till. 4. Så har vi 2 liter. Så. Annat sätt att räkna. Så har vi 1 miljon ppm. Motsvarar 500 000 liter. Svarade. 1 ppm. Så dividerar vi båda med 1 miljon. Här också. Sex. Kan stryka dem. 5 nollor. Så har vi 5 tiondelar. Det är 1/2 eller 0,5 liter. Så har vi 4 ppm. Det motsvarar 0,5 liter. Multiplicerar med 4 så får vi 2 liter. Den här sättet att räkna är mest utan miniräknare. Men om ni behöver inte göra det så det här den andra sättet är också okej. Okay. Ett annat sätt att räkna. Då har vi. Jag skriver 10 upphöjt till 6, det är 1 miljon också, ppm. Motsvarar 5 gånger 10 upphöjt till 5 liter. Lite kanske annat sätt att skriva. Sen har vi 4 ppm. Är det? Det vet inte vi. Så har vi x dividerat med 5 multiplicerat med 10 upphöjt till 5. Är lika med 4 dividerat med 10 upphöjt till 6. Så om vi multiplicerar båda led med 5 multiplicerar 10 upphöjt till 5. 5 multiplicerar med 10 upphöjt till 5. Då har vi x är lika med. Om vi tar bort allting den här. Och sen blir det 1 bara där så. Så har vi 20. 4 gånger 5, 20. Sen det finns 10 kvar där. Så har vi 2 liter.